Då ska vi se, då ska vi gå igenom en bok till. Bläddra lite. Wild Kingdom heter den. Skitbra papper den här boken, kan jag börja med att säga. Riktigt bra papper. Och den är pillig. Och jag älskar pill. Och det är djur och jag älskar djur. Så den här boken är verkligen någonting för mig. Kolla bara. Woho! Awesome nice. Den var väl inte jätterolig kanske. Den här är ju hur fin som helst. Grodor! En sån håller jag på med, fast det är en annan, eller en liknande sån håller jag på med. Åh, gud, här går det åt Stabilo 88, minsann. Den är ju skitfin med. Åh, gud. Kliar i fingrarna på mig. Den tyckte jag var jättefin, även om den inte är jättefinlig. Den också. Verkligen fina bilder tycker jag. Djur och skit. Oj. Den här var ju faktiskt lite läcker med. En utmaning för mig som tycker det är så svårt med blad. Den gillade jag. Den måste jag. Det är skitsamma vad jag tycker. Jag visar ju för att ni ska bilda en uppfattning om vad ni tycker. Det är bara jag som inte kan sluta prata. Det var nästan likadant som de andra. Ja, jag behöver inte kolla. Den är inte alls likadan juridiskt. Det är bara att det är samma djur. Eller likadant djur. Typ ett kattdjur i alla fall. Flytt! Så ser den ut. Wild Kingdom. Bra papper, roliga bilder och pilligt. Det är perfekt. Killvippen!